leder och prylar överallt. Och så en gammal gitarr. Vad kostar det där vraket? Frågar jag innehavaren. Han bara låg. Tog ner gitarr och så gav han mig den. Du bestämmer priset själv, sa han. Om du tycker den är okej. Stäm den, spela och testa om den är någonting för dig. Så jag slog några ackord. Och jag spelade fingerspel. Mina fingrar flög som fåglar längs halsen upp och ner. Och jag kunde melodiken som jag aldrig hört förut. Och jag blundade och tyckte att jag spelade som en djur. Yeah.